ägare till Husse Boko. Grattis. Ja, tack så jättemycket. Nöjd är det minsta man kan säga kanske? Väldigt, väldigt glad såklart. Pulsen har varit hög i sista 2 minuterna så att, det var väldigt kul. Det är ingen skillnad från de andra ägarna som har klivit in, de andas ut och det är mycket som står på spel en sån här dag. Ja, verkligen. Han har ju varit lite grön liksom och inte matchats mot så tuffa hästar, men han har gjort allting rätt faktiskt. Så att, men det var ändå kul att se det här, det var helt fantastiskt underbart och Lövgren körde ju fantastiskt snyggt också. Hur högt håller du den här hästen, förutom namnet tänker jag? Med namnet så måste jag hålla den högt. Nej, men han har gjort allting rätt. Lövgren har varit nöjd med den hela tiden. Och, ja, vad ska jag säga? Han är en talang liksom. Och kan muskla på sig väldigt mycket så att framtiden ser ljus ut. Ja, hur spännande ska det bli att ha häst i kriteriet? Det blir olidligt. De här närmsta veckan kommer att bli jättejobbigt såklart. Men det är det går ut på. Det är härligt att äga häst och det är det som är kul. Lycka till, grattis. Tack.